Alltid obehagligt när bollen studsar. Tobias Björklund, Björklund. Framför, och då är det möjligheten och det är mål, va? Det är mål för Tellus. Ja, det är en jättefin passning av Tobias. Snabb rapp, får också bollen helt fri och det är möjligheten och det är mål. Det är 2-0 till Tellus. Det är en jättefin djupledsboll han sätter nummer 11 för. Gör att Tellus då kan komma in med bollen mot mitten. Kommer skottläge här. Skott som inte tar på mål annars. En bra möjlighet för Tellus återigen. Här har ni möjligheten. Det ser uppgiven ut när han tappar bollen. Renander, Renander testar skott. Han blir mål. Det är 3-0. Det är 3-0. Och det är återigen Kalix-spelare som tappar bollen. Han lyft in mot mitten. Här kommer möjligheten då för 4-0. Och det är målvakten Hellman som räddar. När Elias Engholm ligger kvar på isen. Vi måste sätta chanserna. Vi måste sätta fasta situationer. Sa tränaren innan matchmål. Det är mål för Kalix. Och där kom då målet där Mattias Andersson ville skulle komma på fasta situationer. Kommer en boll då. Ja, han får ner den där. Och skjuter ett skott. Ja, får en skjutskott där. Och den tar på Hellman. Och det är inte långt ifrån att Jonas Enander. Titta här. Ser ni Enander? Tobias Björklund. Går han med sig bollen till Björklund? Straff! Det är straff! Visst är det så, va? Straff för Tellus. Är möjligheten då. Det ser ut som Elias, va? För Tellus. Engholm mot Hellman. Engholm skjuter skott. Över. Det är mål. Det är mål. Den kom ut igen. Den kom ut igen, ja. Och det musiken vill sig inte riktigt för idag. Nej. Kommer. Frislag då för Jonas Enander. Skott kommer. Ja, Enander. Och fösa oss med returen. Och det är mål. Eller är det mål? Ja, det är kalabalik framför mål. Så kan vi konstatera. Tellus-spelarna tycker att det är mål. Medan stod. Den här möjligheten vilket, då. Vilket fint lyft. Enander mål. Det är mål och vi har 1-5. Och det är ett mycket fint lyft som gör att vi får ytterligare en. Kommer möjligheten. Han hinner bollen där och får också till ett avslut. Och det är mål! Det är mål! Men. Det är mål, Elias Engholm. Det var. Där är ju ett konststycke att göra mål därifrån. Ja, titta och njut, gott folk. Alla står fortfarande oavgjort där. Sex lika där. Sex lika där. Vetlanda av vännen. Och det är väl mål. Det är mål. Det är 1-7. Det är 1-7 för Tellus.